Jag heter Tommy Lyxell och jag kommer från Språkrådet och jobbar som språkvårdare i teckenspråk. Mitt ämne är missuppfattningar kring teckenspråklig variation. Liksom många andra här så har jag också fått uppmaning att prata kring variation. Och när jag tittar på frågan så har jag faktiskt inte tittat så mycket på vad som händer inom teckenspråket, utan vad man tror är teckenspråket och vad man förväxlar med teckenspråket. Så det kommer vara mitt fokus på det här föredraget. Men ni kommer ändå få se lite teckenspråk i variation i form av tecken. Hur är det med teckenspråket? Nu pratar jag om det svenska teckenspråket. Det kanske jag ska nämna med en gång att teckenspråket är ofta nationella. Så att i Sverige använder svensk teckenspråk, i Norge norsk teckenspråk. I vissa länder har man till och med två teckenspråk, som i Belgien. Där har man både ett franskt teckenspråk och ett flamländskt teckenspråk. Så teckenspråken kan man säga följer de talade kulturernas gränser. Alltså det följer de politiska gränserna och nationella gränserna. Men det innebär ju inte att det är former av alltså det är inte talade språk i tecknad form, utan det är språk som har utvecklats på egen hand. Förvisso i symbios med det talade majoritetsspråket. Men det som är speciellt med teckenspråk är att det överförs inte inom familjer. De flesta som föds döva och hörselskadade har föräldrar som aldrig haft kontakt med döva tidigare. 95% har aldrig kommit i kontakt med teckenspråk. Vilket innebär att föräldrarna inte är de språkliga förebilderna för barnen. Om man ska prata om modersmål för döva så är det endast 5% som har döva föräldrar där man får lära sig teckenspråk och som man växer upp med. Teckenspråket har istället varit väldigt beroende av institutionella inrättningar i form av förskola, barnomsorg, förskola, skola och så vidare. Det är där de teckenspråkliga miljöerna växer fram. Sverige är ett stort land. Underlaget av teckenspråkiga personer är förhållandevis litet. Det går inte att skapa miljöer spontant i närförorten. Så man måste skapa speciella förskolor dit föräldrar kan lämna sina barn för att få en barnomsorg på teckenspråk. Men det innebär också att föräldrar som aldrig haft kontakt med teckenspråk måste få hjälp att lära sig teckenspråk. Och det får man idag. Det är ju för sig frivilligt, föräldrar måste inte gå det. Och det är där vi ser bekymmer börja växa fram idag. Det är inget tvång. Hur ser det ut med hur är det med teckenspråk? Hur länge har det funnits brukar vara en vanlig fråga. Och svar på den frågan är att vi vet inte det. Det finns skriftliga källor som nämner teckenspråk. Även att det används redan under antiken. Det användes inom adeln på 1600-talet i Spanien. Men vi vet inte så mycket om det språket, hur det såg ut. Det vi vet är att i Sverige så växte det fram dövskolor i början på 1800-talet. Och det får man nog säga, kan man säga, lade grunden för att utveckla teckenspråket. För det var i dövskolorna barnen träffade andra barn som man kunde använda teckenspråk med. Tidigare så var det nog förmodligen så att man använde något gestbaserat teckenspråk i hembyn. Det var ju ändå ett bondesamhälle vi hade då på den tiden. Och det var långt att åka till stan. Och förmodligen så jobbade man som drängar och hade väldigt knapphändig kommunikation med familjen hemma. Men tack vare för dövskolor så fanns det då möjlighet att använda teckenspråk. Målet med dövskolorna var inte att barnen skulle lära sig teckenspråk. Målet var att de skulle inkluderas i det svenska samhället. Inkludering hette det inte då, men man ville att barnen skulle klara sig i samhället. Och vad man arbetade med det var att barnen skulle lära sig ett yrke så man kunde försörja sig när man blev stor. Och det var ju ofta hantverksyrken. Så småningom så intresserade man sig även för barnets själsliga liv, speciellt från religiöst håll. Och man ville nå barnen
Och hur skulle man nå barnen? Jo, det var genom teckenspråk, insåg man, men även svenska. Och man klurade länge på hur ska vi komma i kontakt med barnens själ och rädda dem. Och man kan säga att fortfarande idag så har kyrkan en ganska stort inflytande i dövas liv. Det är ganska väletablerade institutioner. Frälsningsarmén hade en stor betydelse för döva tills tolkverksamheten kom igång. Så att dövskolor, det var en förutsättning, men det var inte den bästa av världar. Målet var att barnen skulle lära sig svenska. Det var internatskolor och som alla andra internatskolor så förekom det penalism. Internatskolor drar till sig sadistiska lärare som är hårda och stränga mot barnen. Och man fick inte använda teckenspråk i skolan. Däremot använde man det på raster och utanför skoltid. Men var det så att barnen kom på att barnen använde teckenspråk så förekom det att man fick smisk rapp över fingrarna. Och var lärarna extra sadistisk så fick till och med eleven snickra en ny sån här pekpinne om den gick sönder. Så det var tufft. Men det var ändå en förutsättning. Och många äldre döva pratar mycket i goda ordalag om sin skoltid. För det innebar ändå att man hade kommunikation. Sen dröjde det faktiskt väldigt länge. Det hände inte så mycket. Dövskolorna fanns som institution. Men det var först på 1970-talet som man insåg att det här som döva envisades att använda, som vi försökte råda bot på i över 100 år. Vad är det där för någonting? Man kan ju tycka att det är konstigt att det dröjer nästan 200 år innan man förstår det. Men då började lingvister att titta lite grann på vad är det här med teckenspråk. Man insåg rätt snart att det här är ett eget språksystem på egna villkor. Man försökte beskriva det genom gängse terminologi med generativ grammatik. Men sen har man nu upptäckt att det finns en annan dimension i teckenspråket som är också intressant, och man behöver närma sig det utifrån kognitiv lingvistik. Och det tycker jag öppnar upp möjligheterna väldigt mycket. I korthet kan man väl säga att teckenspråket använder mycket teckenrummet som jag har framför sig. Det handlar inte om att ge tecken till ett ord, ett svenskt ord. När forskningen kom igång och man förstod att det här var ett språk så lyftes det här till en politisk fråga. Och i den svenska riksdagen så erkändes teckenspråk 1981. Och det gjorde man för att faktiskt börja använda teckenspråk i undervisningen. Det hade man inte gjort tills dess. Så att teckenspråk blev ett undervisningsspråk. Målet var ju fortfarande att man skulle lära sig svenska, så att man tvåspråkigheten blev accentuerad. Sen 3 år tillbaka så har vi språkvård i teckenspråk, vilket också är ett mer erkänsla från samhället att det här är ett eget språk. Och vi har språklagen från 2009 där teckenspråket nämns åtminstone explicit i 2 paragrafer, vilket är positivt. Men hur är det då egentligen med teckenspråkets ställning? Ja, det vi kan säga det är att samhället i alla fall säger att det här är ett språk. Det är positivt. Det har en förhållandevis bra ställning. Det finns alltid någonting att förbättra. Däremot så finns en annan sida som inte kommer fram i retoriken. Och det handlar om människors handlande. Och där märker vi att människors uppfattning om teckenspråk är grumlas så fort man blandar in funktionsnedsättningen, dövhet eller hörselskadad. Och man kan säga också så att ju längre från man är de döva, desto liberalare syn har man. Ju närmare man är döva och hörselskadade, desto grumligare blir uppfattningen. Och vad jag syftar på det är föräldrar till döva barn, men även den stora sjukvårdsapparaten som har en helt annan syn på vad dövhet innebär. Och tyvärr är det det som styr föräldrarnas handlande. Och vad är det då för
missuppfattningar som jag vill komma åt? Jo, det är olika kommunikationsmetoder som har växt fram på sistone och som har etablerat sig och börjat ta plats från teckenspråket. Speciellt inom rehabilitering, hörselrehabilitering, men också inom förskoleverksamhet, skolverksamhet. Man börjar återigen börja se på talet, svenskan som det viktiga, teckenspråket är mer som ett stöd till svenskan. Och det är lite märkligt att den synen får växa fram trots att vi har en officiell positiv syn till teckenspråket. Och de här metoderna de kallas för tecken som stöd för talet. Man brukar förkorta det med TSS. Så om ni stöter på det så ska ni veta vad det är för någonting. Och vad är då tecken som stöd för talet? Ja, det var från början en teknik som, eller metod som utvecklades bland personer som tappat hörsel i vuxen ålder. Som har växt upp i det svenskspråkiga samhället. Plötsligt inte hör längre. Hur ska vi kommunicera med omvärlden? Och då insåg man att ja, det här med tecken kan vi använda som stöd till talet. För är det så att jag inte kan uppfatta allting via svenskan och via munavläsning så kan tecknen hjälpa mig att förstå innehållet hos den jag pratar med. Men vad det är inte är, det är ju inte att det är, man tecknar inte alla ord som man säger på svenska utan det är bara stöd. Och det innebär ju också att personen som använder det måste kunna svenska redan för att fylla i de luckor som finns i kommunikationen. Så det är ju inget helt säkert system. Men vuxna har tyckt att det är jättebra. Det som är tråkigt att se det är att den här metoden har börjat leta sig ner i åldrarna. Man börjar använda TSS när det gäller små barn och föräldrar får gå på kurser för att läsa TSS för att kommunicera med sina döva barn. Men de här döva barnen kan ju inte svenska eller har inte lärt sig det svenska språket. För dem är det inte stöd, det blir bara en ytterligare input i deras språkutveckling. Och man kan fråga sig, vad innebär det att få telegrafmeddelande på teckenspråk och ett talat språk som man inte uppfattar till fullo och skapa sig en uppfattning om det språkliga budskapet. En annan grupp som har intresserat sig för teckenspråk är språkstörda barn som är normalhörande, har inga problem. Och då har utvecklats en annan teknik, en metod som kallas för TAC. I korthet kan man väl säga det att man har sett det att användning av tecken stimulerar de här barnens språkanvändning. På vilket sätt är det lite svårt att säga, men förmodligen är det så att de här barnen har svårt att uttrycka sig på svenska. Det är lättare att uttrycka sig med tecken och tack vare att man kan kommunicera med sin omgivning med tecken så utvecklas språket. För det är så språk utvecklas i kontakt med andra människor. Man har sett att många språkstörda barn har varit väldigt frustrerade när man inte har klarat sig på svenska. Det gäller kanske speciellt barn med Downs syndrom. Men tecken har varit till stor hjälp. Och det har på något vis slagit igenom i samhället. Så att nu börjar även hörande föräldrar som har normalhörande barn börja lära sig tecken. Babytecken kallas det för. För man tror att jo, men vi stimulerar barnets språkutveckling. Och det finns det inga egentliga belägg för. Men det man vet även med normalhörande barn är att de kan uttrycka sig snabbare med tecken än med tal. Så att den tidiga språkutvecklingen kanske kommer igång, men så småningom tar talet över i alla fall. Just det. Och det, sen har vi då svenskt teckenspråk som är ett naturligt språk som har växt fram i möten mellan människor. Det som förvirrar det är att alla de här benämningarna har tecken i sig, i sitt namn. Vi säger tecken som stöd för talen, tecken som alternativ och vi säger teckenspråk. Och då finns det en uppenbar risk att man förväxlar det och säger att det måste ju vara variationer av samma språk. Det är det inte. Och när det gäller svenskt teckenspråk så kan man också säga att faktiskt att det är ingen officiell beteckning, men man kan ju säga att det är det nationellt tecknade språket. Det är det språk vi använder i Sverige.
Det finns andra tecknade språk i Sverige också. Det finns en ganska stor population rumänska invandrare som är döva som håller sitt rumänska teckenspråk vid liv. Men det är en ganska liten grupp. De flesta döva som kommer till Sverige lär sig det svenska teckenspråket väldigt snabbt och assimileras i den teckenspråkiga världen. När det gäller teckenmetoderna TSS och TAC så råder en uppfattning att ett svenskt ord ska motsvaras av ett tecken. För det är ju ändå så att säga stöd. Det är det svenska ordet vi vill komma åt, men bara för att man inte uppfattar det så använder vi tecken som har samma betydelse. Men hur är det egentligen när det gäller teckenspråk och svenska? Kan man se på språken på det sättet? Kan man se på några språk överhuvudtaget på det sättet? Nej. Betydelsen hos ordet ligger ju inte i själva ordformen, utan det ligger ju i betydelsen. Och om man nu försöker att teckna ett svenskt ord med ett tecken, då blir det problem, för att betydelsen är inte detsamma. Dels är det helt olika språk, men även om det påminner om varandra så har det inte riktigt samma betydelse. Men även inom språk, om vi tittar på sånt enkelt ord som gå, som kan användas i ofantligt många olika konstruktioner med olika betydelser. Vi säger att tiden går, man kan gå bort, alltså avlida. Det går inte. Och gå på toaletten. Och det är där i alla de här konstruktionerna eller meningarna så skiftar betydelsen hos ordet gå. Skulle man använda tecken gå, som är så här för övrigt, för alla de här konstruktionerna skulle det bli mycket märkligt. Speciellt det sistnämnda där, gå på toaletten, skulle bli som gå på toalettsitsen på något sätt. Och det är väl inte riktigt det man gör när man går på toaletten. Men även det enda möjligtvis man kan säga är att tiden går. Den konstruktionen finns på teckenspråk. Men det finns andra tecken också som uttrycker samma sak. Till exempel där. Och det betyder att tiden går fort. Och anspelar lite grann på armbandsuret, visar att den snurrar väldigt snabbt. Men även omvänt så finns det många tecken som kan uppfattas som att det har en viss betydelse på svenska, men som inte har det. Ett sådant tecken är mätt, som ser ut så här. Och ja, det har ju med magen att göra, och det verkar ju som att det har med mättnadskänsla att göra. Men så är det inte i svensk teckenspråk. Det kan ha varit så en gång i tiden, men så har det fått en vidgad betydelse, eller överförd betydelse. Och betyder idag egentligen att man har testat på någonting. Man har man är en erfarenhetsrikare, man behöver inte göra om det, man är mätt. Så det har ingenting med mättnadskänsla att göra. Så skulle man börja teckna mätt för att jag är mätt, så skulle det skapa lite förvirring. Det finns ett annat tecken för mätt som är... Det handlar inte om att slå någon. Om man tänker bildligt så kan man ju tänka att maginnehållet faktiskt trycker på magen, så att säga. Så att det finns ett annat tecken, och då är det viktigt att känna till det. Även tecknet för alla, som ser ut så här, används inte på samma sätt i svenska som i svensk teckenspråk. Om jag säger att alla har inte betalt, så menar jag ju att vissa inte har betalt, men resten har gjort det. Skulle jag göra samma sak på teckenspråk? Skulle det hos en del faktiskt missuppfattas som att ingen har betalt? Alla har inte betalt. Och då är betydelsen alla lite annorlunda. Hur har det blivit så här då? Jo, tyvärr är det så att vi har en handikappsyn på teckenspråket som ligger teckenspråket till last. Och ofta så ser man det i någon slags glidande skala med olika typer av hörselnedsättningar. Längst ut till höger så man är stendöv. Då hör man ingenting. Och normalhörande till vänster. Så finns det de som hör lite grann, men inte fullständigt. Och det är hörselskadade. Och befinner sig mitt emellan. Och det är väl den synen som hörselvården har på barnen som kommer dit.
Man gör hörselmätningar och man vill veta hur mycket hör de för att man kunna ge dem hörselhjälpmedel. Det som är vanskligt är när man börjar blanda in språk i och ser det på samma sätt. Att man ser teckenspråk är någonting som hör till döva. Svenska är någonting som hörande använder. Sen kan man tänka sig hörselskadade. Jo, men de hör ju lite grann. De kan ju uppfatta lite med hörseln. De kan lite svenska. Och svenska är ju ändå normspråket. Är det inte det vi ska satsa på då? Jo, tyvärr blir det så att man ser så att är man på den här sidan av skalan, då behöver man lära sig teckenspråk. Man säger aldrig att vi som hörande, vi behöver lära oss svenska. Det tas för givet. Och det har med vårt normtänkande att göra. Vi ser att svenska är det språk vi använder i Sverige. Det ska man väl inte behöva tala om att man behöver. Det är självklart. Men det finns också en tendens att ju mer man närmar sig den här sidan av skalan så minskar behovet. Så teckenspråk ses i ljuset av att det är någonting man behöver. Ett nödvändigt ont på något sätt. Man säger att man har olika behov av språk. Men det skiljer sig när det gäller svenska och när det gäller teckenspråk. Sen har det kommit till en ny grupp som faktiskt hör bra men som är språkstörda. Ska vi använda teckenspråk med dem? Eller ska vi lära oss någonting som befinner sig mitt emellan? Det här med teckna som stöd till talet eller tack. Och då börjar faktiskt föräldrar tycka att det här med tack är ju bra. Och vad är då tack? Ja, det är tecken som man har lånat in från det svenska teckenspråket. Men man tycker att tecknen har en svensk betydelse. Det tycker jag är en vansklig syn. Det vi har sett nu hos barnen som faktiskt får undervisning på det här sättet är att de lär sig varken svenska eller teckenspråk. Föräldrar tror att barnen lär sig svenska med hjälp av tecken, men så är det inte. Tvärtom är det så faktiskt att barn som faktiskt får lära sig teckenspråk till fullo har mycket lättare att lära sig svenska. Så att en språksyn vore jag faktiskt att föredra. Och där kan man ju säga så att om man utgår från språksynen så är egentligen funktionsnedsättningen av mindre betydelse. Och det spelar egentligen ingen roll vilken funktionsnedsättning man har. Man har så att säga nytta av både svenska och man har nytta av teckenspråk. Men det är inte bara det. Teckenspråk är inte kopplat bara till funktionsnedsättning. Det finns många personer som är normalhörande som har stor nytta av att läsa teckenspråk. Inte minst föräldrar till döva hörselskadade barn, lärare. Barn till döva föräldrar lär sig också teckenspråk. Det kan man ju prata om modersmålsinlärning. Sen har vi tolkar som jobbar professionellt med teckenspråk. Men det vi har sett på senare tid är faktiskt ett ökat intresse av att lära sig teckenspråk trots att man inte har någon koppling till döva och att man inte är funktionsnedsatt på något sätt utan helt enkelt har ett språkintresse. Och då kan man ju säga att man har ju faktiskt nytta av flera språk. Och det är den synen vi har när det gäller andra språk. Kan man ytterligare ett språk, desto bättre att lära sig ytterligare ett språk. Och det har stimulerande funktion på även det kognitiva. Man blir bättre socialt som människa, lättare att lära och så vidare. Så det finns bara positiva egenskaper. Men om någon anledning så ser man inte på det sättet när det gäller svenskt teckenspråk. Och det beror på att man har en handikappsyn tycker jag. Vad ska man då säga om TSS och TAC då i denna uppdelning i och med att det inte är en skala längre? Ja, ska det höra hemma någonstans är det svenska. Det är inte några former av teckenspråk. Målsättningen med de här metoderna är att man ska använda svenska. Här ska man faktiskt kunna säga att svenskan klarar sig inte på egen hand utan måste ha stöd av tecken. Så det är ju egentligen svenskan som behöver ett stöd här. Lite elak kan man ju säga att det är svenska med kryckor. För det är precis den funktionen det har att underlätta kommunikationen på svenska med hjälp av ett element från ett annat språk. Vi människor vi har tillgång till olika språkliga kanaler. Det finns en tendens att se tal och hörsel
sådan allenarådande kanalen. Och det tror jag är det som gör att man fokuserar så mycket på hörseln när det gäller döva hörselskadade barn. För får man ordning på den kanalen, då får man ordning på språket. Och det språket är svenska. Men vi har ju andra språkiga kanaler också. Synen. Och det är faktiskt opåverkat med de här barnen. Varför använder man inte de kanalerna? Den kanalen. Det kan man ju tyckas lite märkligt. Men det har också med hur betraktar man teckenspråk. Är det ett fullvärdigt språk eller inte? Jag glömde nämna det när jag berättade om teckenspråkets historia här. Men jag kan ju säga det att efter då erkännandet 1981 och man fick igång den tvåspråkiga undervisningen, så har vi bara sett positiva effekter. Vi har många högskolestuderande döva. Vi har många som har tagit doktorexamen i humaniora. Och nu är det en kille som håller på att läsa teknisk kemi på doktorandnivå. Och det är någonting som har möjliggjorts tack vare teckenspråket. Man har använt teckenspråkstolkar. Ser man då på svenska och teckenspråk. Ja, hur är det med den språkiga kanalen där? Jo, svenska är inte bara tal. Vi använder även syn mycket när det gäller svenska. Men i den skriftliga formen. Vi kan även uppfatta svenska med känsel via punktskrift. Så varför bara fokusera på den kanalen när vi har tillgång till ytterligare två kanaler minst? Och när det gäller teckenspråk så finns det något motsvarande uppdelning. Det är inte bara synen där heller. Det kan också uppfattas med känseln. Dövblinda personer tecknar i händerna på varandra och kan uppfatta teckenspråk. Men naturligtvis är det så att tal är det vi använder i socialt umgänge. Vi använder inte skriftspråk. Så det är därför kanske vi fokuserar så mycket på det. Men i socialt umgänge för döva hörselskadade, det är teckenspråk. Då borde man fokusera på det också. Kan man då överöva svenska genom tecken? Ja, det finns mycket som talar emot det. Det är ett är att man faktiskt bara använder grundformer i tecknen. Man använder inte de böjningar, man använder inte pluralformer. Man använder inte tempusböjningar i tecknen som stöd till det talade språket. Så att barn som lär sig svenska får inte de här böjningarna. Och det är det som man har märkt hos döva hörselskadade barn som får träning bara via tecken som stöd. Det är att de lär sig inte svenska. En annan anledning är att är man hörselskadad, då har man ofta problem med trycksvaga stavelser. Köpte. Alltså det är ofta händelsen som man inte hör särskilt bra. Och det syns inte heller med stöd av tecken. Risken är också att om man som vuxen person använder tecken och jag pratar samtidigt, så tänker jag har väl helgarderat mig nu. I själva verket så uppfattar ju inte barnet allting. Och då tror man kanske att barnet har uppfattat allting. Bara för att jag har ju använt ett väldigt fullödigt arsenal med olika kommunikationsmetoder. Och då borde väl någonting landa i alla fall till slut. Men barnen får inte lära sig svenska på rätt sätt. Får inte lära sig teckenspråk på rätt sätt. Slutligen så tänkte jag bara citera en man. En döv man som blev... Han blev döv vid 5 års ålder. Mycket klok man. Han skrev några böcker i början på 1900-talet. Sen dog han tyvärr alldeles för ung, 36 år gammal, i sviterna av tuberkulos. Men han har ändå efterlämnat någonting till eftervärlden som jag tycker är värt att citera just när det gäller tal och tecken. Så här säger han. Inom en del länder användes en blandning av tal och tecken. Verkan därav kan vara ohygglig och åsynen av sådant språk är allt annat än estetiskt. Han skulle nu egentligen kunna betraktas som den första språkvårdaren. Även om han anlägger en estetisk aspekt på det hela också. Han skriver senare i boken att han till och med undvek döva från andra nordiska länder som han tyckte hade dåligt teckenspråk. Han höjde upp det svenska teckenspråket som det förnämsta. Danskarna fick han undvika för han tyckte det var så anskrämligt.
Men så säger han också, när man använder tecken och tal tillsammans, när döva och hörande gör det tillsammans, så kan det bli problem. Vid ett dylikt tillfälle blev det dövstumma och det hörande huvudyra, och det hörande började teckna till varandra. Det kanske är en liten lustifikation, men det tycker jag ändå är en bra avslutning. Vi vill väl inte att vi ska bli huvudyra när vi pratar språk, utan det ska vara klart och tydligt. Så, vad är då lösningen på det hela? Jo, när det gäller döva hörselskadade så är det dags att sluta titta på det som en handikappfråga. Det finns alla förutsättningar att göra det. Vi har språklagen. Det vänder sig till myndigheter. Nu gäller det att nå föräldrarna också. Och det gör vi tyvärr inte med språklagen, utan vi får använda andra medel istället. Funktionsnedsättning är sekundär. Vi har två språksystem. Det är svenska och det är teckenspråk. Och de ska vara åtskilda. Man behöver inte vara orolig. Man klarar sig utmärkt överallt med teckenspråk. Och som jag har sagt, även på akademisk nivå idag. Och slutligen, man får vara nybörjare i teckenspråk. Man kan lära sig ett tecken i taget, en glosa. Man behöver inte kalla det för någonting annat. Det finns ingen anledning att kalla det för TSS eller TAC. Det är ändå inlånat från svensk teckenspråk. Teckenspråket har varit generöst nog att låna ut det. Var nu lika schysst mot teckenspråket tillbaka. Och misshandla inte teckenspråket.